En full vit man slänger sig på sätet bredvid och bara "So where are you from?" Alltså jag verkligen kollar på honom och bara alltså jag kan ju fucking prata svenska. Och då han bara sa till sin kompis ja det här kunde blivit lite awkward. Och han bara no shit fam. Minns ni första gången ni blev utsatt för rasism? Alltså jag tror jag gick typ så här dagis, 6 års. De började kommentera mina ögon direkt och göra sån här. Det Och sen så, nej den här pappa kines, mamma japan, stackars lilla barn. Den där. Den har vi alla hört. Men grejen är, jag tror första gången som jag blev utsatt för rasism, jag visste inte att det var det. Nej, För alla, för alla skrattade och då skrattade jag också med när de gjorde det där ögonskämtet. Ja, precis, och man brukar ju få såna frågor typ, kan du se med de där ögonen? Och man bara, Men alltså när var det ni kände att det blev fel? För mig typ så här, säkert i 3:an, 4:an. Folk som läser mitt namn fel, det är Nguyen Phung Julia Dang. Men PH, folk säger pung. Så de kallar mig en pung, alltså lika ballsack. Man bara, thanks guys. Och så, love my name. Så man skämde ju sig över det. Och det var lite jobbigt. Det fanns så många konstiga antaganden. Så här, du kan väl karate, du äter bara ris. Alltså sånt där som kanske inte stämde. Risdelen stämde i och för sig. I gotta be honest. But we do. Yes. Ronson? Nej, samma. Alltså, karate, snöögon, whatever. Simon och Danny då? Ni har inte... alltså också med namn faktiskt. Ja, verkligen. Jag heter Lam i efternamn, men det stavas med ett M. Så folk säger alltid lam och jag försöker rätta dem. De bara, men det stavas faktiskt L-A-M. Och jag bara, men det uttalas lam i Vietnam. De bara, men i Sverige heter det... Ja, och de bara, nej men i Sverige stavas det lam. Då är du lam. Och jag bara, okej. Bra att du rättar mitt efternamn liksom. Och det är sånt som jag tycker är störigt liksom. Det är okej att säga fel första gången eller andra gången. Men när man väl har sagt till och faktiskt rättat dem så är det bara för dem att ta till sig och förbättra. Men det gör ju inte många. Nej. Det är så svårt när man är barn också, för då förstår man inte vad som är rätt och fel. Nej. Typ, jag var väldigt bra på bild när jag var liten, för jag gillade att rita och sådär. Och då var det mycket så här, men jag var också bra på engelska, för jag var uppväxt med engelska. Och då var det så här, men jag fick bra på ett prov. Typ, men vad fick du? Men jag fick så här många poäng. Och så här, men du är asiat, du är smart. Man bara, ja det kommer i mina gener liksom. Nej, jag har pluggat till det här. Det liksom sitter inte i gener. Samma sak med i SON i årskurs 8 tror jag. Så hade vi religionen buddhism. Så jag hade pluggat jättemycket till det. Alltså, jag ville få ett MVG. Så jag fick ett MVG. Och istället för att få komplimanger så sa folk liksom, men det är klart, du är ju asiat. Och jag bara, vadå, fick du MVG kristendom för att du är vit eller? Och de bara, nej, men, de bara, nej, jag är inte kristen. Jag bara, men varför antar du att jag är buddhist eller så? Det är så konstiga antaganden. Jag är uppväxt i en vit svensk familj. Jag är adopterad. Så när de sa såna här grejer till mig, jag blev väldigt så här, varför säger du det här till mig? Jag är uppväxt, eller så här, inte jag också svensk. Alltså jag blev väldigt så här, typ ibland folk bara, vad bra svenska du har, eller någonting sånt där. Och jag var så här, jo men det är klart, för hela min uppväxt så trodde jag ju att jag var svensk. Det var inte förrän i typ gymnasiet som jag skulle säga att jag blev verkligen så här woke, eller vad man ska säga. Jag är fortfarande lite så här, svårt att... Det är klart att alltså, rasismen påverkade mig. Men det var också svårt för mig att tänka så här, men ska jag tillhöra den svenska stereotypen eller ska jag tillhöra den asiatiska stereotypen? Så det var inte förrän senare som jag liksom så här insåg att det faktiskt var fel när folk sa sånt till mig. Jag tänker om man är kids, alltså, det är en snoringar som man bryr sig inte för. Ingen vet ju någonting, alla är dumma. Fast jag tog åt mycket mer när jag blev äldre. Jag vet det, satte på för nyligen ju. Alltså, det var i tunnelbanan som jag sa. Det var någon som gick förbi. Så vände han sig och från ingenstans attackerade mig. Han bara, jag är normal full, men han bara typ ching chong bla bla sådär. Och sen direkt, alltså ingen reagerade tunnelbanan. Jag blir såhär, jag bara really? Det är som att man ser sådär Asian sådär, alltså man ser sådär Asian race som ett joke. Fattar du? För det är cool att säga ching chong, liten dick, whatever, I don't give a fuck. Det har alltid varit samma. Fast nu på sistone, alltså tjejer blir ju extremt like fetishized. Oh my god, alltså, vi är, alltså, folk tror att jag är en papaya när jag går ut. Legit, alltså, oh my god, jag får alltid den typiska frågan. Så här, det hände verkligen i fredags. Då satt jag med en kompis som också är asiat. Och då så här, en full vit man slänger sig på sätet bredvid och bara "So where are you from?" Och nu har jag blivit bättre på att reagera. Och liksom, alltså jag verkligen kollar på honom och bara, alltså jag kan ju fucking prata svenska. Och då han bara
sa till sin kompis, det här kunde blivit lite awkward. Man bara, no shit fam! Varför spelar det någon roll vart vi kommer ifrån? Alltså, det gör inte mig det ändrar inte mig som person. Alltså, om du får reda på liksom, om jag är från Vietnam, om jag är från Kina, Japan, whatever. Det räcker liksom inte med att säga, nej men jag är svensk. Utan det är så här, Vad är du egentligen från? Ja men egentligen. Man bara, nej men jag är från Huddinge. Nej men alltså, nej men så här, innan. Man bara... Men det är det som kan vara lite roligt med mig, just för att jag har 2 svenska föräldrar. Där de är så här, nej okej, men var kommer dina föräldrar ifrån? Jag bara, men min mamma är från Dalarna, min pappa är från Växjö. Det är så här, jokes on you, för jag vet ju egentligen vilket svar de vill ha. Ja. Men man vill bara också så här, jävlas med dem. Men det blir typ en hälsningsfras. Alltså vissa säger inte ens hej. Det är det så här första de säger till en. Ja, de bara, vart kommer du ifrån? Speciellt så här, när man, typ så här, killar ute på klubben när de ska haffa en. Det är det första. Jag vet inte hur de approachar alltså, så här, svenska tjejer. Men i alla fall när de approachar någon så här, då är det så här, var kommer du ifrån? Istället för att bara, hej jag tycker du är fin, så här, låt oss snacka lite. Så här. Det första är så här, var kommer du ifrån? Man bara, Och sen så det ser alltid, jag kommer från Vietnam, jag älskar vietnamesisk mat. Oh my god, ja. Okej. Eller ibland kan det inte ens vara det. Ibland man bara, jag är från Vietnam. Och de bara, jag åt thaimat igår. Eller den här, ni hao. Så vet de inte ens om man är från Kina eller om man är... De vet inte ens vad det betyder. Nej. Det betyder tack. Alltså typ så här, om vi har varit ute, det kommer några, jag så här, ser en kille och bara försöker snacka lite med honom så här, och sen så går de iväg och så börjar jag snacka typ med min kompis och så går jag till en annan kompis och bara, men va? Typ så här, fuck. Man känner sig bortvald för sitt utseende. Ja, och då kan ju polare som är typ fett owoke och bara, men Simona, kanske är för att du typ är asiat. Har din kompis? Ja, okej, not anymore. Alltså, men jag har varit med om det flera gånger. Bara, men han kanske inte dras till asiater. Jag bara, men när man ser mig då tänker man inte direkt bara asiat. Alltså, jag är så mycket mer än det. Det kan inte, alltså. Det är också byggt på stereotyper. Alltså, då tänker vi bara, men alla asiatiska tjejer är passiva. De är thailändska. Och, alltså, de har ju de här bilderna också. Så det är jättesvårt att säga, jag dras inte till asiater. Vi snackar om flera miljarder människor. Man kan inte... Men det är också lika illa. Det är också vet. lika illa när man får höra, för gud vad många gånger jag har hört att det är killar som kommer fram till en och bara, jag gillar verkligen asiatiska tjejer. Oh my god, ja. Och de tänker ju säga det som en komplimang till en. Men det blir inte riktigt en komplimang, för det blir så här, okej, så det är det enda du ser i mig. Men jag tänker typ, alltså, break it down, alltså porr. Alltså så mycket i porr. Att man är tight. Alltså tror att man är typ submissive. Man bara, submissive who? I don't know her. Alltså, I don't know who is nej. Alltså, så de tror typ att alla är så här, men de är into this och this och de vill ha det här och det här och jag kan typ styra över henne. Så bara, nej, det är inte så. Allt på porr är inte sant. Och då är det många som kanske kollar på det och bara, I got yellow fever. Typ. Nej, alltså, jag har verkligen fått den ute på klubben. Det var verkligen en man som kom fram till mig och bara, so like I don't usually do this often, but I recently got yellow fever. Jag bara, I'm not here to cure you. Jag bara, do you need a doctor? Alltså, så här, jag bara... Många kanske är så här, man har hört vissa saker om en asiats där nere liksom så här, och att så här, då vill man testa på det. Men så är det med alla rasifierade, tror jag. Alltså, då tänker jag på hur vita och den här checklistan. Men jag vill ligga med en svart tjej för att hon är så här. Så jag vill ligga med en asiatisk tjej för att hon är så här. Och vilka åldrar brukar det här vara som ni, alltså det är massa olika eller en speciell? Alla ålder till gamla män också. Alltså, man får ju lite old men in the DM som bara, Gud, ja. hallå. Alltså för er tjejer kan tycka att det är både rasism och sexism. Alltså killar gör inte så mot oss. Jag tror vi östasiatiska män ses mer som oattraktiva. Vi är mer passiva och vet den här stereotypiska bilden man ser i media, att vi är nördiga liksom, och kan karate. Och det är den bilden vi matas hela tiden. Alltså typ i filmer. Hollywoodfilmer. Ja. Men det är alltid så här, men asiaten, men det är kompisen. Alltså den här asiatiska snubbar får aldrig en romans med någon Gary i någon film. Det händer inte för de ses inte som attraktiva. Alltså jag tänker typ på whitewashing. På typ alltså i filmer och allting, de tar så mycket inspiration från asiatiska kulturen, alltså så här, animerat och bara men så mycket så här, filmidéer och så här, böcker. Och så gör liksom USA filmer och så castar de bara vita människor och sminkar dem som asiater. Alltså varför kan det inte, här har ni en opportunity att ta en POC-människa och bara ha som en actor och så tar ni en vit person och sminkar den som en asiat. Det är ju så förnedrande. Men det är för alltså, de är ju rädda att asiater inte kan vara så här, man kan inte marknadsföra dem på ett bra sätt. Men ta inte från våran kultur. Det är ofta så att liksom,
speciellt då alltså vita människor, de ses ofta som personer om man beskriver någon. För det har också varit det är så här, alltid om någon är så här, men vet du vem Ebba är? Och så har jag alltid beskrivit, men du vet den asiatiska tjejen. Och de bara, direkt de vet vem det är då. Men det är aldrig så att jag skulle beskriva en av mina vita kompisar så. Då är man ju så här, men du vet hon med brunt hår, hon är lite längre. Alltså, Men kanske med personlighet och så. Men hon som gillar att måla typ. Men det är hon. Medan vi reduceras hela tiden till stereotyp. Jag vill ju ses som personen som pluggar IT på Chalmers. Men jag vill ju inte reduceras till, men det är han vietnamesen. Exakt. Det är ju baserat på bara fördomar. Och det är det som är det jobbiga. Liksom. Då vill vi ju inte hamna i dem. Alltså, om jag typ gillar fotografering, då vill jag inte ens visa att jag gillar fotografering. För då kommer annars folk bara, men det är ni asiater som alltid fotar allt och möjligt. Och man bara, nej, jag gillar fotografering för att jag är jag. Och jag gillar fotografering. Så det är det som är problemet. Ja, men just liksom det här med att så här, när man ser en grupp turister gå där mitt i stan och folk bara, där är dina släktingar. Så fort jag är med en asiatisk kompis, folk är så här, är ni systrar? Jag skulle vilja gå fram till 2 vita människor som inte är ett dugg lika och bara, är ni syskon? Det är exakt samma sak, men de blir så här, då skulle ju de bara, vad menar du, vi är inte dugg lika? För man kanske går fram till en som är blond och en som är typ ginger och gör sådär. Har ni ett exempel på en situation där någon liksom skämtat på det här sättet till er, rasistiskt, liksom, som ändå är era vänner? Liksom? Jag har fått den. Vad hände då? Det var en kille som bara, I wanna date an Asian girl. Och jag bara, varför? Han bara, 'cause they're trendy. Jag bara, trendy? Oh my god. Alltså, men alltså ni vet, så nu, alltså Asians are popping right now. I'm not gonna lie. Alltså, såhär, alltså ni ser ju i alltså, hiphopkultur, amerikansk hiphopkultur till exempel. och sånt. Alltså Migos, de använder ju såhär stir fry. Alltså that was straight up. Allt var Asian. Alltså såhär Kung Fu Kenny, alltså vet du det, Kendrick Lamar. Han har ju sin karate thing, lala. Alla skriver ju koreanskt, japanskt, kinesiskt text överallt. Folk fattar jack. Alltså det är coolt att använda chopsticks. Det är coolt att ha på sig en alltså såhär, kinesisk folkdräkt eller whatever. Alltså, sånt. Folk tycker väl att en skulptur är cool bara för det är aesthetic och trendy. Jag älskar typ såhär manga-anime. Och för mig, alltså, när jag växte upp, jag fick ju den här stereotypen att liksom, men det är nördigt, det är töntigt, det är lite såhär. Alltså, jag skämdes ju för att jag tyckte om det. Så jag berättade ju aldrig för någon. Och sen så har jag verkligen sett nu på sistone att det har ju blivit trendigt att gilla anime nu. Och jag bara, men såhär, så ni ska ju bara hoppa på trenden när jag för 10 år sedan skämdes för att jag tyckte om en del av min kultur på det här sättet. Och det värsta är att det är kortsiktigt. Alltså, om några år kommer de skita i det. De bara, det är så. Men det är alltid så med de personerna som har makten, a.k.a. white people. Att de plockar vissa delar från POC-kultur som de gillar och sen säger så här, men vadå, det är positivt att det är trendigt att vi uppskattar er kultur. Men det blir problematiskt eftersom att sen kan de helt plötsligt bestämma sig att nej, det här är inte inne längre. Hur ser det ut när det kommer till förebilder? Det finns Har ni någon förebild? Finns det tillräckligt med representation? Nej. Alltså inte tillräckligt alls. Inte tillräckligt. Nej, men alltså, det finns ju man vissa, söker sig till dem, tror jag. Eller Ja, jag gör det i alla verkligen. fall. Alltså jag tror att de flesta typ kvinnor jag följer är faktiskt asiater. Jag vet inte, det, alltså, för förut så hade jag, när jag var yngre, då tänkte jag väl så men Victoria's Secret eller de här, jag vill ha ett thigh gap och jag vill vara lång och jag vill ha det här och det här. Men sen så jag bara, men jag kommer aldrig se ut så där. Varför ska jag söka mig till det? Så nu, alltså alla de jag följer är liksom folk som faktiskt ser ut som mig själv. Och alltså jag blir ju fett så här empowered av att se de här kvinnorna. Och sen de förebilderna vi har, de är stereotypical. Alltså skådespelare för Jackie Chan, Lucy Lee. Så det finns ingen sån här som inte är stereotypical. Så det är ändå minus, fuck them. Vem då? Nej, alltså, då kastar de också, alltså, de hjälper inte direkt någonting. Alltså, de pushar bara stereotypen ännu mer. Det är sant. De hjälper liksom Men det är bara de som får plats i typ Hollywoodfilmer och sånt. Men också att alltså, asiater i sig, de är väldigt så här, redan established i sitt eget. Alltså, de håller verkligen mycket till sig själva. Så om man drog till Asien istället. Alltså ni vet så här, EXO och alla de här. Alltså, de är ju fett poppin och de brukar ju vara så här på alltså, Vogue och allting i västvärlden. Men ingen vet vilka de är. Men det är för att alltså, om man kollar på deras sociala medier, de har ju redan typ, så här, 10 miljoner följare. Och folk blir ju chockade. Men det är bara för att alla de här 10 miljoner är ju liksom the Asians som följer. Vad är det sjukaste ni någonsin hört? Alltså jag blev väldigt ställd en gång när jag var hemma hos en kille.
Och han, ni vet, började så här, var kommer du ifrån? Men var kommer du ifrån egentligen? Så sa jag så här, jag bara, min mamma är från Thailand. Och han bara, fan vad snygg du är för att vara thai. Ja, det har jag också hört. Den varit med om. När man får såna här kommentarer, tänkte du nyss på vad du sa? Trodde du verkligen att det här skulle vara okej att säga? Alltså... Typ en grej, det här kanske inte är det sjukaste för jag har hört det ganska många gånger, tyvärr. Men det är ju typ så här, om man precis haft sex med någon. Så bara, oh men gud, nu kan jag checka av att jag har legat med en asiat. Har inte du varit med om det? Oh my god! Har inte du varit med om det? Jag har varit med om det typ 3 gånger. Varje gång jag bara, jaha, så jag var en tjej. Har inte du varit med om det? 3 gånger? Va? Vad är det för folk jag är med? Okej, alltså jag måste... The audacity! Tro mig, de har tänkt det. De har tänkt det. För det är objektifiering. Och det är typ såhär, nu kan jag säga till mina killpolare att jag lägger min asiat. Första gången var jag ju fett ung. Och jag bara... Okay. Tack. Typ så nej. Jag bara, okay, I'm gonna leave. Och då, typ, de andra gångerna då har jag sagt till och bara, men hallå. Men alltså den sista gången då var det bara så här, hallå. Och sen så typ bara började han babbla massa grejer. Så jag bara, okej, dörren där, okej då. Jag jobbar på en thai-restaurang. Vi har sushi också. Så vi har en sushi-meny som heter geisha. Och sen så ska jag då sälja den här sushin. Så kommer kunden och hämtar upp den. Och jag bara, en geisha va? Och sen han bara, är det du som är geishan? Wow. Oh my god. Wow. Och jag fattade först inte ens hans skämt. Nej. Det är, så här, det är inte ens ett kul skämt. Så jag säger bara, aha, nej va? Det är sushin. Och han bara, nej jag tänkte om det var du som var geishan. Så jag försöker förklara sitt skämt för mig. Oj. Och jag skrattar ju inte och han så här, skrattar lite stelt. Märker sen då att jag inte tycker att det är kul. Och då säger han förlåt. Men det är också lite så här, okej, du sa nyss ett både rasistiskt skämt och ett sexistiskt skämt. Och du trodde att jag skulle typ tycka att det var roligt. Det är jättesjukt, men grejen var också att jag blev typ inte ens chockad. Hade jag hört det här när jag var lite yngre hade jag kanske blivit mycket mer, tyckte att det var mycket mer sjukt. Och det är sjukt det han sa. Det var verkligen så här, när jag tänkte efter sen blev jag så här, what the fuck hände nyss? Men man har blivit så himla van. Och det är fett sad att säga det. Men man har blivit fett van att det blir så skitsamma. Men tror ni att det finns människor som typ, alltså som har våra rötter som ändå så här, tänker typ, tack. Absolut. Ja. Gud, ja. Det tog så lång tid innan man förstod att det var fel. Alltså, många gånger hör jag problematiska saker men jag orkar inte dra upp det här. Liksom, bara, det där du sa var fel. För att det tar så mycket energi och man vill inte vara den Som i gruppen dödar som stämningen. är partypooper. Liksom. Men samtidigt det är så viktigt att faktiskt Ta upp se det. emot och ta upp det. Men ni alla är ju på sociala medier och de flesta av er är liksom offentliga personer. Har ni någonsin liksom fått rasistiska kommentarer liksom i era DMs eller kommentarsfältet? 100%. 100%. Det är sällan Vadå? man kan få en komplimang från killar in the DMs utan att det har någonting med att jag är asiat. Hela tiden så här, oh you Asian little thing, just my type. Typ så här, eller bara, oh I like an Asian with curves. La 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 la. Jag laddade Freddies Instagram och jag sa Det här är faktiskt kul. Berätta. alltså lyssna, jag Cameron Gynansi, alltså alla bara people yummy. Lyssna, alltså Han har exakt den. Alltså jag kan erkänna alltså. Nej, alltså jag blev inte förvånad. Alltså nej, det var verkligen såhär, yo, jag blev inte förvånad. Jag blev inte förvånad. It was a popping picture. Ja, det var popping. Hey bro. Men alltså, nej men saken är alltså vi känner varandra så jag ville Alltså, han hade en konversation med sin kompis om mig i mitt kommentarsfält. Nej, jag bara som om jag inte såg det här. Nej, jag skrev ju själv på kompisar där. Så jag alltså lyssna. Nu alla Vad sa du? Nej, tjejer döda mig. Nej, jag bara, du vet. Alltså jag vet Gary. Alltså det är så här, Här sitter du och pratar om rasism mot asiater. You're the problem. Vi är på andra sidor. Alltså det är så här, det är inte med smak direkt men alltså det bara asiater inte alltså kulturellt alltså man kan snacka mycket mer bla bla. Om vi snackar med vit eller vit person. Då blir det säkert det lät med asiater. Det blir mycket mer så här, ja det är kulturellt. Jag gillar bara såna saker. Okej, men Ebba, tycker du liksom det spelar någon roll om det är people of color eller om det är liksom white people som skriver såna här grejer? Ja, faktiskt. För att det kan bli lite... Alltså det är så här, man kan ju driva med sina egna. Ja, så det är typ Ronson. Allt Ronson har sagt nu är typ okej. En ord till varandra. Vi kan inte säga vad det är som mina kompisar, alltså jag kan driva med asiater så här, tyst gå äta någonting. Det är så här, whatever. Och sen när han skrev det på min kommentar eller kommenterade min bild. Jag såg inte det som så den här asiatiska killen kommenterar. Alltså då var det mest
den här, alltså, för att det var mer så här killbeteende. Inte någonting med rasism att göra, utan det är mer så grabbbeteende. Så, vilket är en helt annan fråga som vi kan prata om någon annan gång. Men har inte ni märkt så liksom att alltså, vi kan ibland vara ett undantag för såna som verkligen hatar invandrare? Men jag tänker på det. Folk som bara, jag hatar invandring och sånt. Man bara, alltså jag är invandrare. Mina föräldrar är invandrare. De bara, men du vet vad jag menar. Inte ni asiater. Nej, jag vet inte vad du menar. Ni är anpassade till Sverige typ. Och vi bara... Men har ni andra någonsin fått någon kommentar till era DMs? Alltså när jag blir uthängd så är det väldigt mycket fokus på att jag är asiat, såklart. Folk skriver liksom den där wokpannan och jag vet inte. Det var kreativt. Kan man göra på pannan? Kreativ poäng får han. Jag gillar att bli kritiserad för mina handlingar. Liksom. Om jag skriver något problematiskt, då vill jag bli kritiserad. Då ska de säga, men det där är fel, gör rätt. Liksom. Men när det går till utseende, jag kan inte hjälpa att jag ser ut så här. Men varför tror ni att det är okej att skämta så mycket om öst- och sydostasiater? Alltså jag tror det är mest för att folk tänker väl att men det är ju väl inget fel att folk tror att alla är smarta. Eller det är väl inget fel att kunna matte. Det är väl inget Positiv rasism. Ja, det är positiv rasism. Tror jag. Det är väl inget fel att folk tror att man är en exotisk frukt liksom. Alltså det är så här, det är väl inget fel att Men är det fel då? Alltså asiater överlag upplevs inte som de problematiska av the POC. För att alltså så här, man tillför ju med all made in China stuff och typ så här, alltså vad det nu kan vara, men det är inte vi som skapar alltså liksom politisk orohet. Och jag tror det är det som folk Alltså det är det som gör att vi liksom, det är okej POC. Alltså det är den bilden folk har på oss. Och folk säger, men det är positiv rasism ju. Men det är samtidigt, alltså, ni kan inte snacka och säga att vi vill inte ha invandring här, men asiater är okej. Alltså det är också baseras på fördomar och de här stereotyper. Den historien som vi har, om det har varit rasism inblandat så uppmärksammas inte det när man pratar om historia i till exempel skolan. Det är så här, visst, vi får lära oss om Vietnamkriget och lite grann om Koreakriget och sådär. Men det är sällan rasism har varit en av huvudämnena i de typen av krigen. Liksom. Och då blir det väl att det lätt ignoreras. Och dels så tror jag också att eftersom att vi inte har ett en gemensam liksom, situation som hänt alla asiater så har det också som du sa att det har blivit liksom, vi har inte mobiliserat oss tillsammans. Så vi säger inte ifrån heller tillsammans. Resten av samhället har sällan upp det och då anses vi vara oproblematiska av vita personer eftersom att vi håller tyst. Man är ju alltid ensam när rasismen uppstår och därför har man typ ingen att bolla med. Man kan ju titta på sin vita polare men de är ju så här okej. Alltså, de har ju ingen aning. Och då blir det väldigt svårt också att ta upp det och typ jag tror så att man tystas väldigt mycket. Typ när vi pratar om rasism mot asiater, då säger folk men tänk på de här grupperna. Det är inte riktigt rasism det ni utsätts för. För jag kan tänka mig att kommentarer kommer in när det här avsnittet läggs upp. Folk kommer bara, men shit, det är ju ingenting. De tycker att det är rasistiskt att fråga var du kommer ifrån. Det är inte det som är problemet. Problemet är fördomar. Liksom. Ja, och vi har aldrig sagt att vi har det värst. Det är ingen tävling om Nej. som har det värst. Men vårt problem är fortfarande ett problem. Ja, Men ingen bryr sig om det typ, om man säger så. Men det där är så sjukt. Varför kan man inte fokusera på flera problem samtidigt? Alltså, För det ena är så utesluter märkligt. inte. Och vi vet också att vi är privilegierade på ett sätt också. Men i situationer där ni har sagt ifrån, alltså hur har stämningen blivit? Vad har hänt? Fett konstigt. Fett konstigt ut. Riktigt konstigt. Folk tar ju inte det seriöst. Men de är så här chockade. Typ. Nej. Eller att de vill argumentera för sin sak. Men det är så att de inte har Gud, fel. ja. Så de bara, vad har jag gjort så här? Verkligen. Men lite så här, men jag skojade ju bara. Nej, exakt. Det är ingen stor grej. Så. Men det är för att de inte tar seriösa, typ det, antar jag. Så, det är lite varsågod. Alltså jag minns en gång då det var typ så här, så det var faktiskt en av mina egna kompisar som är från Mellanöstern. Och då sa han typ så här, någonting kines, haha, typ så där. Och jag bara, jag är inte från Kina. Jag vet ju det, men det var lite så här. Och jag bara, okej, kurd. Jag är inte kurd. Jag bara, exakt. Alltså, jag bara, han tog jätteilla åt sig. Jag bara, men du förstår själv. Så jag bara, det här var väldigt lite exempel. Det har ju varit värre. Men vad har ni för tips till exempel folk som ser det här, som själva har blivit utsatta för det här och inte vet riktigt hur de ska agera? Säg ifrån. Säga ifrån. Eller typ kontra med samma fråga, helt seriöst. Om det är typ en sån typ av... Men för att visa dem. var kommer du ifrån då? Det är faktiskt det bästa att spela dum. Alltså om någon frågar, var kommer du ifrån? ja. Göteborg. Nej, jag menar egentligen. Jag bara, okej. Karolinska. En liten by utanför
Borås. Liksom. Då blir de väldigt liksom, obekväma. Men de Så flesta gör vågar de ju inte. De vågar liksom inte. Och sen är de ensamma asiater liksom, så det är alltid där powerless som man säger så. För oftast när folk ska liksom ursäkta rasistiska grejer som de säger så brukar ju oftast folk säga så här: ja men du vet vad jag menar. Det är fast bra om man bara, nej kan du förklara vad du menar? För att det får dem att inse. Ja, då blir folk så här, de kan inte förklara vad de menar. Men har inte ni själva någon gång liksom varit rädda att så här blivit mindre omtyckta eller döda stämningen? Liksom? Jo, Så om absolut. folk tycker mindre om dig för att du står upp för dig själv, om du sitter med en kompiskrets, alltså kasta. Ja, Det är faktiskt sant. Så ha bra vänner, det är allt. Okej? Som back dig, okej? Jag förstår om det är svårare ifall det skulle komma från en främling. För då kanske man inte har mod, man kanske inte heller har tid. Men man behöver inte vara hans förälder och liksom informera och bara nu ska jag lära dig en massa saker. Man behöver inte ta varje kamp. Om någon säger någonting, du behöver inte förklara för den personen. Du är inte deras förälder. Och vad tycker ni? Kommentera gärna. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal så att ni inte missar några andra avsnitt.